Då äntligen ska vi ta och kika in lite på SP500 och OMX30 och det är för den 30 december. Ja, jag har inte varit så aktiv sista nu, men det har bara stigit på. Och jag pratar jag ofta om ja, talet 27 eller datum 27. Och nu har vi fått en reaktion därifrån. Och vi har haft även 28 då. Alla som är gulmarkade är ju runt 27, 28 och 26 ungefär. Och där kan man ju se lite, det går in 27, ja, 26, 27, 26, 28, 28. Det ofta kom in, ja, 27. Har man bort det här vid gamla toppen så är det ju massa 27, 27 och 27 här och 27, 27. Datum 27. Så jag får vänta mig reaktion därifrån. Nu där i fredags så tog hem lite vinst på den positionen där. Så får vi se lite ur den här rekylen om det blir ett vattenfall ner. Och sen någonstans. Ja, jag vet inte exakt. Men och att gå ner mot diverse medelvärden som kommer och går här. Drömläget som jag tycker i alla fall att det ska gå ner runt MA200. Som ligger runt här och sen att det drar vidare uppåt då. Men det var jag hoppas på fall, men sen är det intressant nu då att vi fått in datum 3 nu, alltså gick upp och att det gick ner för datum 3 och samma hände ju här då. Det var lite därför också jag la ut en köpsignal där för mig där. Nu kan det ju vara så att nu har jag inte riktigt koll på hur det är öppet och stängt i veckan. Men kikar man lite här så är ju fredag den tredje. Det kan vara så att det faller på lite snyggt neråt. Det är ju bland sista dagarna innan nyår här till exempel. Och jag tror inte att de stora drakarna är på plats utan de kommer ju sen sjunde... För måndagen eller den sjätte är väl röd så borde det ju bli back in business på den sjunde. Och då kan jag tänka mig att de större drakarna är på plats. Så det vore nice om det kunde falla på nedåt nu då. Och sen att det stiger på. Men det är ju önsketänkande i alla fall. Vi tar och går in lite på 15 minuter här och kikar. Idag alltså blir det en väldigt fin bear flag. Och jag sålde precis när USA öppnade kan man säga. Och det har droppat ner nu från all time high ner nu då. Så här är det ju 33 punkter så. Min tanke var att det skulle gå ner mot den här kan man säga blåa zonen som jag har här. Det är ju runt den toppen så ser man lite reaktion här. Men det är bara slicea rätt igen under det. Så blir det en liten pullback och sen ner då. Det kan jag visa. Jag håller på att kika lite på CMC market. Här kan man se jag sålde det 15.22. Och så tog jag hem vinst 18. Eller 18 minuter över 17. Jag sitter ju på en demokonto här. Så jag har ju tradat med CMC market förut, men jag har ju hållit mig till IG.se med pre-time där. Men jag tänkte nu i år ska jag försöka köra lite mer på det här. Men ja, jag köpte 5 kontrakt gjorde jag och sålde. Jag tjänade 96 spänn på det. Cirka 20 punkter ner. Så jag tror jag köpte någonstans. Vad sa vi nu? Någonstans. Ja, någonstans här gjorde jag. Det var lite med att vi steg för datum 27 då. Hade OMX30 varit grönt, alltså på 1,5% eller 1% ungefär, då hade jag inte gjort
traderna exempel, men det gick ju väldigt sidledes att prata om den här fina beerflaggen. Jag tänkte den när USA öppnar så borde det droppa. Vad gjorde ju kolossalt fint dropp där. Väldigt kort och fint. Här kan man se på genom realtime att det gick sidledes, så jag sålde ju precis någonstans här och sen tog jag hem vinsten till snabb day trading. Så då, yes. Ja, vi kikar in på SP500 som visar lite rött just nu. Jag ligger på 0,4-0,39 ungefär. Det droppet som var ner här och sen var det bild som en bear flag. Så frågan är om det också det droppar ner bear flag och sen ska ni en sväng till då. Men själva den här droppet ner, om man kollar jämför, så var han 42 punkter ungefär. Som det ser ut just nu då, så har vi gått ner 31 punkter. Och det är precis också med gapet. Så frågan är lite, hela den här blir 83. Jag tänker på 90 punkter ungefär då. Men skulle man ta ner, det vore väldigt snyggt om det kom in den här triangeln som jag har här och testar av den här själva utbrottsnivån och den här toppen också här. Och det var ju 90 punkter dit nere i den området, i den zonen. Men det var jag hoppas på i alla fall. Men skulle inte få någon med att droppa ner. Var har vi 60 punkter? Det är nästan vid det gapet där. Och 72 och täpp. Ja, 75 ungefär. 77 tänker jag på. Och täpp vid det gapet. Mm. Fibonacci retracement. 50% är ju också i den zonen också. Just ja. Så frågan är runt den här nivån. 31,80. Så då hade vi 67,68. Ja, vi får se. Vi går ut på daglig upplösning. Här har vi också, jag tror även att hiken är på gång och slå om där så. Datum 27 är också något som sticker ut. Jag har skrivit med gult som också gjort på OMX30. Även 26, 27. Och även en topp kom in där 26 januari. Så, mm. Som här nu är det ju exakt en månad emellan. Och det är även 20 candlesticks som upp här. Så talet 20 kom också in där. Nice it. Mm. Då kan vi ha Emma 20 som var lite halvstöd innan. Om vi kan kanske dit ner. Emma 50 kommer också gå här. Mm. Jag kan tänka mig att det kanske blir en rekyl nu i januari. Och sen är det på igen. Det har vi hoppas på fall igen. Yes! Ja, är som vanligt. Jag har säkert en massa och men jag nöjer mig så. Så hörs vi vidare veckan så. Yes, ha det så bra. Hej svejs.